och välkomna till en helt ny video. Hej! Inte på vår, jo, det är på vår kanal, det är på what, på hans kanal. Sport Boys! Hans kanal. Det är på hans kanal. Också hans kanal. Och på min kanal här på YouTube. Kör botta! Och då är det... Och då möter de typ bottar eller något. Jag möter en elak Donald Trump-unge. Om man är ny på det här spelet, då så ska man försöka kasta ut den andra från banan. Ja, men i detta fall är det båda... Det här är ett game mode. Okay. Game mode 7. Oj, vad det skakar i er skärm. Nej, hur kan jag veta att det skakar i er skärm? Vänta, nu får ni pausa lite. Eller nu kommer jag. Nu kanske blir lite suddigt. Jag måste ta bort den där mikrofonen. Så behöver ni tillbaka. Nu behöver ni inte. Nej. Ja, va? Nu ska vi inte. Usch, vad dåligt ljus det blev. Vi ska vad heter det? Det står Joa bygger upp ett gubbe. Vi ska köra, vi kan säga 4 waves kan vi köra. Mm. Det blir typ 4 waves. Det blir nog bra. Och ja, det som vi ska försöka komma upp i 30 minuter. Och kan vi få på denna? Kan vi få minst 5 prenumeranter? 5, så har ni 1, 2, 3, 4, 5. 5, 5, 5. Och 20, och ska vi ta 10 eller 15 tummar upp? 10 tummar upp, och så kör vi mer videos. Och om vi får 20, då gör vi snöbollskrig. Vi kommer inte komma samma dag som vi får 20, men ungefär. Det kanske kommer i dagen efter, liksom. Och jag tänker när jag märker det så... Vi kan berätta lite, vi kommer liksom spela Gangbeat, vi kommer spela ut. Vi kommer spela Fortnite ibland, kanske, inte jätte... Ja, vi får se. Och så kommer vi vara ute väldigt mycket. Här är Viggo som vi kan kalla Mr. Körd. Ja, Mr. Körd! Jag är faktiskt Rudolf som är röda. Mr. Rudolf Körd. Här kommer Rudolf som lyser i marken. Som är slagen av 3 stora jättar som tycker... Och en vanlig person. Alltså han bara, Donald Trump bara står där och bara, jag tar ju så här, skuter de bara, blä, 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 blä. Game over. Vi kom till wave 4. Nej. Om vi når 5. Wave 5 eller wave 5, då ska vi spela med någon av er tittare kanske. Om ni vill vara vänner med oss. Då heter... Han då får ni skriva det. Han kan inte spela med om ni inte spelar på dator. Men han och mig och han. Då kan ni spela PS. Ni får skriva i kommentarerna. Han heter Viggo, heter Spockstar. Och jag heter Oscar. Ogge Fred eller Oskar Fred. Ja. Ja. Alltså OGGEF. Jag kommer inte på det. Ja, ni får hoppas. Om ni vill vara vänner med oss så får ni skriva kommentarer. Just varför just du vill vara vänner med oss. I sådana fall, ha antingen Minecraft. Du, eller vad heter det? Overwatch. De spelen vi spelar och pratar lurar. Men ni kan använda liksom vet ni såna, alltså hörlurar som man stoppar in i öronen. Så man kan prata med. Så, alltså det behövs egentligen bara hörlurar, för jag tror man kan prata i alla hörlurar. Ja. Så det behövs bara ett lite, en enda hörlura. Bra, vi går. Give me 5. Så hörs vi sen. Hej! Nu är Nej, wave 3. Vi går. Vi ska fortsätta filma. Ja, vi ska faktiskt göra 4 waves. Vi är uppe i... Andra. Och vi har bara... Vi är uppe i 4 minuter och 5 sekunder. Nu var det inte prick 50. Nu är jag inte jätte... Jag är inte så jättenoggrann, men lite ish. Kom igen nu. Nej, han dog. Nej. Lägg dig av. Lär du.
Hette inte Emoli. Jo. Håll i mig. Aj. Vi kom till wave... Två. Tre var det. Nu har vi gjort två wave. Av fyra. Yeah. Oj, vad skaka. Vi är uppe i 5 minuter och 5,5 minut. Du behöver inte säga det. Nej, jag är sugen på det. Det är lite jobbigt om du säger det bara. Ja. Nu är du uppe i 5 minuter och 32. Nej, 33. Ja, okej. Vi kör på green där jag och Viggo vet hur vi ska göra. Som vi har gjort innan, eller hur Viggo? Är det inte green som är väldigt svår? Nej, det är lätt. I alla fall om man är helt mycket på green. Nej. Pingvin. Fåglar har nämligen starka näbbar och så allt så kan de picka och sen kasta iväg. Kasta iväg vet jag inte hur de gör, men de kan det. Okej. Okay. Här har vi SM-gul och där har vi en kille som heter Joa. Och så har vi Skylander, så har vi en gangbeast, så har vi en klocka som är någonting. Och så har vi ett fönster med lite skit, här med hans säng. Här har vi lite... Och där kommer vi gå. Och tillbaka till TV. Nej. Jag vet inte om vi klarar detta. Kommer vi gå klara den? Han är duktig. Rudolf. Han gillar sin blinkande näsa. Ja. Eller lysande. Blinkande. Den blinkar framför. Alla är knockade. Och vi kan vi gå överleva. Vi kan bli mobbad. Vi kommer bara köra denna videon i 10 minuter. Vi kommer ju köra mycket längre videor sen liksom. Ja. När vi får lite prenumeranter kanske. Ja, alltså på dem nu, den första, de två första månaderna typ, kommer köra typ max 15 minuter. Ja. Så blir ni inte uttråkade, blir ni inte. Fast när ni, när vi får mycket prenumeranter, då kan vi, alltså, då kommer vi när köra vi får, fem timmar. Nej, en halvtimme typ. Ja, då, om vi får inte 50, det är kanske lite överdrivet. Men om vi får 30 prenumeranter, då kör vi dem en 30 minuter. Ja. Hej då. Du springer så sen. Och klättra. För du kommer jätta när vi går. Ja, kommer vi jätta. Nu är vi på omgång 3 av 77. Nej, 3 av 4. Vi går. Det var någon som klättar. Ja, klättra då. Skrattboy. Ja, det är det. Ja. Mm. Jag tror han dog. Vi får inte visa när han dog. Han dog en tragisk död. Det är blod. Det sprutar ketchup. Nej, men han tappar huvudet. Det sprutar massa ketchup. Och det passar ju med en wave till. Det är helt perfekt. Ja, det blir typ... Ja, det passar nog på perfekt med ett wave till. Då har vi 2 minuter på oss på ett wave. Ja, det måste inte vara exakt. Men... Nej, det kommer ju bli typ... Vi går och vi kör den igen. Bara en wave kvar! Yes! Nu ska vi vinna det här. Nu ska vi visa om man har snitt. Skylanders. Det är mina. Jag är inte sant! Här var en liten Rubik's kub som jag tror det är han som har löst den. Nej, min andra vän. Det är Rubik's kub. Har du fler vänner? Det är han också. Ja, det har jag faktiskt. Oh, det är han och jag bara. Men här har vi röd sida, vi har vit sida, vi har grön sida.